And record. Ah, hej Fredrik. Hej Daniel. Idag så tänkte jag att vi skulle ta och göra lite praktisk testning. Och sen så har jag tagit med mig några olika applikationer. Ni känner igen Loopin. Titta. Och jag tänker att vi ska börja med den här lilla kompisen. Och så ska vi gå från krav till testning av den applikationen som ligger på den här. Det blir jättespännande. Absolut. Och jag hoppas att det inte bara ska bli spännande utan ska visa lite hur enkelt det kan vara. Så jag har redan kodat ihop något litet på den här. Precis, och jag är ju lite oförberedd på det här nu. Det är ju dina kodexempel här nu. Så du har ju inte sett den här koden tidigare. Ja. Det här, jag tänker att det är en feature helt enkelt. För att testning, precis som att skriva krav, är en kommunikation. Det vill säga att vi behöver kommunicera för att Fredrik ska kunna testa den här. Så behöver han veta vad det finns på den. Så låt oss titta på koden till den här. Just det. Och då tänker jag att vi ska kan... vi börja med det då? Ja, och precis. Då ska vi se här. Då har vi har ju förberett lite grann då. Precis som man... Ja, men precis. Vi har ju kört lite här innan. Ja. Så vi ser ju i konsolen här så ser vi faktiskt att, att koden kör. Men vi skulle ju kunna göra så. Vi kopplar in den här. Och då ska vi se vad som händer. Då sätter jag in den här. Jag tänker att tittar så. Man på den här nu så kan man se att det inte är den vanliga... Loopy expansion board. Det är inte en sån här den sitter på utan det är ju en PySense som sitter, som har lite inbyggda sensorer. Så jag kan väl se om det är lite så att, precis, så det är ju på den här PySensen då så sitter det ett gäng sensorer. Vad är det för sensorer? Den sitter lux och lite temperatur. Ja, alltså ljussensor och temperatursensor, luftfuktighetssensor. Precis, och om du tittar i konsolen där då och läser här så får du ju lite hintar om vad applikationen gör. Precis. Men ja, vad är det för någonting den verkar göra? Jag ser dewpoint, light och temperatur och relativ humidity också, alltså luftfuktigheten också. Precis. Och dessutom då så ser jag ju olika channels här då, blue lux, red lux här också. Ja. Så det vi inte, alltså nu, okej, vi har en termometer. Och det här har ju studenterna labbat på. Så är det frågan, vad är egentligen syftet med den här? Vad är planen med den här? Och där är ju egentligen, vem ska få vilken nytta med den här prylen? Och jag tänker helt enkelt, vi vill kunna logga saker här på kontoren. Helt enkelt. Vi vill veta om lampan är tänd, därför har vi en luxmätare. Vi vill veta om vad innertemperaturen är. Ja. Vi kanske kan dra ner temperaturen på kvällen ifall vi vet vad temperaturen är. Ska vi börja skriva ner lite krav då, tänker du? Eller? Ja, precis. Så vi börjar då författa lite krav då. Jag skriver krav här. Precis. Och då, vad ska vi kalla den här applikationen? Vi behöver ett namn på det här lilla projektet då. Ja, men kontorsmätaren, tänker jag. Kontorsmätaren där. Ja, precis. Ja, det blir bra. Jag gör den i fetstil här också. Krav kan ju skrivas på många olika sätt. Vi skulle kunna skriva dem som små historier. Alltså som kontorsmänniska så vill jag veta vad temperaturen är på mitt kontor innan och vi skulle jag åker till jobbet med, kanske. Vi skulle kunna mäla bakgrund också till exempel då. Ja, precis. Ja. Men jag tänker så, om vi skriver bara ett användningsfall eller en user story. Ja, men precis, skriv du det. Vi har flera kollegor som brukar klaga på temperaturen. Precis, vissa vill ha det varmare, vissa vill ha det kallare. Ja, precis. Vi har en kollega som sätter in en värmefläkt och tycker att det är kallt när det är 24 grader på kontoret. Men alltså, jag vill ha lite kallare, jag gillar ju sådär 21. Liksom. Det finns dessutom värmefläkter på vissa kontor. Precis, ja. Ingen namn nämnda. Men, ja, precis. Men det är lite backstory till detta nu då. Precis. Och vi vill också veta om våra lampor är tända. Ja, precis. Men vi utvecklar inte backstoryn mycket mer än så nu då, men om vi nu tänker så här då, att okej, lampor var du inne på, så här, temperatur har vi varit inne på då, krav nu då. Precis. Vi ska göra våran kontorsmätare nu då har vi vårt projektnamn här nu då. Ja. Och nu hoppar vi över en ganska stor del av backstoryn och hållbarhetstemat och ena med andra, men vi skulle kunna koppla in även det förstås då. Precis. Det kan man ju tänka sig att det kan vara bra. Jag kan flytta det här lite grann så vi ser. Om vi gör sådär nu när vi vill inte se vad det händer. Och kraven på den här? Ja, men som kollega eller som kontorsarbetare, det vill säga min roll. Jag är ju någon form av stakeholder då, kontorsarbetaren. Så vill den veta temperaturen på kontoret.
Så mäta temperatur, kan vi säga att det är ett fast jag skulle skriva det precis som jag säger det. Mm. Det vill säga skriva som en liten historia. Alltså och så min roll, kontorsarbetare, så vill jag veta, eller kunna avläsa temperaturen på kontoret. För skriver jag bara mäta temperatur, då har vi ingen aning om vem det är som är där. Och skriver jag inte att det är på kontoret, så kanske det är utomhus, då har jag helt annat krav. Då kanske sensorn måste kunna minusgrader och den måste vara väderskyddad och sånt där. Så därför vill jag ha med de här små bitarna. Just det, och skillnaden nu mellan att bara skriva mäta temperaturen och att skriva som kontorsarbetare vill jag kunna avläsa temperaturen på kontoret. Då kan man ju tycka att ja, men det är en semantisk skillnad, men den där behöver man ju bryta ner, för den innebär ju att vi behöver ju faktiskt mäta temperaturen för att kunna uppfylla det här kravet då. Precis, och det är så att krav är ju abstrakta. Och de är skrivna abstrakta för att inte så tydligt bestämma exakt vad programmeraren eller den utvecklaren ska göra. Utan sen så finns det en tolkningsmån. Och den tolkningsmånen omvandlas till någonting mer exakt när vi börjar testa detta. Skriv som en liten nota nu bara. För jag tänker det var ju en viktig sak. Du nämnde här nu att kravet då ska vara generellt kan man väl säga. Ja. Så. Och sen så skapar vi någon form av implementation. Och det är ju egentligen det som jag har gjort här. Och implementationen är en tolkning. Kan vi visa så där? Absolut. Där har vi implementationen. Där har vi implementationen. Inklusive koden. Vi pratar inte bara hårdvaran när vi pratar implementation. Absolut. Koden på den, hårdvaran, alltihopa tillsammans blir ett system. Det som jag talar om som systemet i min testföreläsning. Mm. Som ni borde ha sett innan detta. Förstås. Just det. Och då tänker jag så här. Nu har jag gjort en tolkning av det här kravet. Och tolkningen som jag har gjort, själva implementationen. Jag tänker om vi tittar lite snabbt på koden på den. Men det, vi börjar med, det här är ett krav. Är vi nöjda med det? Ja, men vi stannar vid ett krav för att tala det enkelt. Ja, okej, vi stannar vid. För det fanns ju mer att mäta i den här. Men absolut. Det kanske är over liksom. Jag tänker så här, det är ganska bra att göra en sak i taget och göra den färdigt och göra den bra. Just det. Så. Och det här kravet, det är ju någon form av vision, någon form av idé vi har. Vi behöver komma överens om det i vår grupp. Vad är det här handlar om? Sen så, nu har ju jag sprungit iväg tidigare här och förberett detta, likt en tv-kock liksom. Och då har jag gjort en implementation som skulle kunna vara rätt eller skulle kunna vara fel. Och vi har ju sett den rulla här, så vi ser ju att temperaturen finns där. Så på sätt och vis skulle vi kunna säga att det är färdigt nu. För nu tittar jag ju på temperaturen här. Men frågan som vi ska ställa oss nu som testare, det är, gör den här applikationen det den är tänkt att göra? Uppfyller den användarens krav på riktigt? Alltså får användaren sitt behov uppfyllt av den här applikationen? Så då behöver vi ta ett steg tillbaka. Då behöver vi fundera på en scrollande konsol. Ja, det var det jag tänkte här nu, är att jag behöver alltså sätta in en USB-sladd, starta upp Atom här nu. Och det är väl inte någon... Jag ser faktiskt temperaturen här nu då. Nu vet jag ju... Och jag kan väl säga att det finns ju en anledning till att jag valt att göra en konsolapplikation här nu. Att det ska vara ganska litet och det ska vara ganska enkelt. Så min tanke just nu är att vi tar och så skriver vi ett testfall till den här, så vi kan ta reda på egentligen om det är det vi vill ha egentligen. Tittar vi på koden i main.py här. Ja, vi bara kollar på boot. Det var ingenting i den. Nej, precis. Men jag tror vi skippar de andra. Och sen så hoppar vi på main där. Precis. Ja. Och här kan vi se att det är ganska lite kod i main.py. Och det är jag som har skrivit koden och så vidare. Men det som vi framförallt kan se är att det finns en while loop. Och så finns det några olika utskrifter som sker i den här while loopen. Och i de här utskrifterna så hämtar vi ut olika värden och sånt. Och den här koden kan vara rätt eller den kan vara fel. Och det remains to be seen. Alltså vi behöver nu skapa någon form av test för att veta om den är rätt eller inte. Men då kommer min fråga här då. Jag vet ju att den är rätt. Jag ser att det funkar. Räcker inte det? Jo, eventuellt. Om vi nu anser att det är rätt. Så tar vi, vad vi behöver göra det egentligen, att säga en definition av detta. Utifrån det kravet som vi har just nu. Så. Att jag vill kunna mäta temperaturen på kontoret. Så skulle jag kunna säga både och. Jag skulle kunna säga att den är fel. För jag kan inte, liksom, om jag kommer in på kontoret måste jag göra alla de här sakerna. Jag behöver koppla upp Atom och jag behöver koppla in den här grejen för att kunna göra den här grejen.
Och egentligen skulle jag vilja kunna se den hemifrån. Och det är den här fel, för den skickar inte någon information någonstans överhuvudtaget. Nej. Så vi behöver liksom ha ett test, avgör liksom. Det blir som en punkt mellan detta. Just det. Vi kan också säga att den gör, just nu utifrån det enda kravet vi har skrivit, så gör den mer saker. Den mäter daggpunkt och den mäter ljusstyrka. Det ska den inte göra. Nej. Och har vi bara kravet att vi ska mäta temperatur men gör ytterligare saker, vi kallar dem för surprises eller alltså ytterligare saker. Det kan vara så kallade Easter eggs. Jag tänkte vi säga det, ja. Det är Easter egg där. Och det kanske en vad ska jag säga, har man ju en beställare av en applikation så kanske de inte vill att ni ska lägga tid på saker och ting som de inte har beställt. Så det kan ju vara ett fel att vi gör mer saker. Ja. Skulle vi kunna lägga till de här som liksom lite så här findings från det du säger nu, bara så vi får det dokumenterat då. Precis. Vad ska vi kalla det? För? Ja, men jag tänker så här, du ska få skriva utforskande testning. För det är precis vad vi har gjort den här sista stunden här. Mm. Och den utforskande testningen, eller explorativa testningen, då kör vi igång applikationen, vi funderar kring hur användaren har det. Och så skriver vi, kanske vi skriver lite anteckningar på vad vi har gjort. Så, och de anteckningarna är i stort sett att ja, men vi startar applikationen, vi kan se temperatur men vi ser även andra saker. Ska de här sakerna finnas med? Men ska vi göra en liten logg här nu då? På ja, precis, absolut, det är precis vad vi gör. Så fortsätt du skriva på det här. Ja, precis. Vi startar applikationen. Ja, startat. Ja. Vi kan se temperatur men även andra saker. Mm, okej. Okay. Och på sätt och vis skulle vi kunna stanna här nu. Liksom. Mm. I och för sig, vi har startat applikationen. Skulle vi kunna spesa i att vi har kopplat in USB-kabeln. Vi tittar i en konsol, eller hur? Mm. För det är ju en mer tydlig bild av att vi startade applikationen. Så det är en mer spesad sak. Okej. Okay. Utifrån det här testresultatet som vi nu har fått fram. Och det är egentligen precis vad Fredrik sitter och skriver här. Då skulle vi ju kunna gå till vår kund och så fråga, vad det här det du ville ha. Just det. Alltså, ska det se ut så här? Ska vi ha en sån här grid? Så. Och det här arbetet som är nu kanske det hade satt igång om kunden säger nej. Mm. Så, det här är inte vad jag vill ha. Då får vi ju göra om liksom utifrån det. Och det är ju någonting väldigt positivt, så den här feedbacken. Mm. Så en tidig implementation, ett tidigt test, att man tar det sen till kunden, gör möjlighet att vi kan ändra applikationen på ett sånt sätt så vi når vad kunden egentligen vill ha. Så. Någonting sånt där, okay. Det är vår tidiga applikation. Och du nämnde ju också ordet implementation här nu. Ja, skulle man kunna säga implementa här nu? Så det här. Imple. Så. Precis. Det är liksom slash, alltså när vi säger här, när vi säger att ja, men vi har en applikation. Vad menar vi när vi säger applikation? Ja, precis. Menar vi programmet, koden? Mm. Eller menar vi någonting annat? Okej, okay. Och jag skulle vilja använda då ordet system. Okay, för ett system är ju liksom både hårdvara, ja. Sensorer och alltihopa. Så om vi ska använda rätt ord här nu, för det här är ju väldigt viktigt hur man använder ord i de här meningarna, ja, då. Som jag nu säger då, att vad är det vi befinner oss just nu? Mm. Vi har skrivit ett program. Mm. Du har skrivit ett program. Jag har skrivit ett program, ja. Vi kan koppla in den och vi kan se att den mäter temperatur och lite andra grejer här nu då. Och vi vill då bygga den här kontorsmätaren då liksom. Och då kallar vi detta, om man tittar på både koden, våran pykominhet, hårdvaran och liksom hela setupen och allting här. Vad kallar det? System då? System kallar okay. Det. Ja, precis. Och en implementation är ju någonting som man har byggt. Liksom. Mm. Ett system, det finns ju olika ord för saker och ting. Ibland kallar vi, i examensarbeten kommer vi kalla detta för artefakter. Mm. Vi skapar ett gäng med artefakter och en del av de här artefakterna implementerar, det vill säga vi skriver kod för det, eller, och kopplar ihop dem. Liksom. Vi utför någonting, liksom, skapar någonting. Ja, men bra. Jag tänker så här, nu kommer du till kunden, eller kommer vi till kunden? Ja. Och så säger kunden så här, att nej. Alltså det här med daggpunkt och luftfuktighet är inte jag intresserad av. Mm. För att jag kan ändå inte göra någonting åt det, för jag kan bara höja och sänka temperaturen. Precis, kundens feedback här nu då. Vi spelar vi kund här nu då. Ja. Precis. Daggpunkt och luftfuktighet är intressant.
Precis, och då blir det bara ett brus som förstör för kunden. Så okej, nu har vi fått feedback, vi tänker förändra vår implementation. Jag tänker att vi köper så att säga hela att det är en konsolapplikation. Ja, det är helt okej för kunden, den har alltid sin konsol uppe. Den har alltid Atom uppe ändå, så att det är bara att koppla in liksom, och så ser den. Och visst, det är inte en Internet of Things just nu, för de skickar inte saker. Nej, precis. Men låt oss köpa lite av delen. Vi får gå dit kunden vill ha. Ja. Så. Bra. Då tänker jag att vi ska göra två saker. Dels så ska vi skriva ett test. Och det här testet ska driva vår utveckling lite vidare. Det vill säga att innan vi nu förändrar och stryker några av printarna här, så skriver vi ett test som berättar för oss om vi har rätt då. Och då tänker jag att det vi gjorde tidigare var ett explorativt eller ett utforskande test. Och nu ska vi skriva ett manuellt test. Okej, så jag skriver så här. Nästa åtgärd här nu då. Skriv test. Precis. Och har man lyssnat, och vi ska skriva ett testfall till och med. Och ett manuellt testfall. Och manuellt menar jag då, det är att vi som testare, eller i rollen som testare, vi är ju både utvecklare och testare. Vi i rollen som testare behöver manuellt liksom jobba med systemet för att kunna köra det här. Det finns ju då också automatiska testfall, och automatiska testfall kan vi till exempel ha i en byggprocess. Alltså när vi skickar upp koden på GitLab så kommer det också köras tester, alltså det vill säga kod som testar vår kod till exempel. Och när vi pratar, är det då man pratar om enhetstestning? Ja, precis. Ja. Enhetstestning betyder egentligen att vi testar en del av systemet. Och vad det en del är, det kan vara en funktion, det kan vara en klass, det kan vara en modul. Det skulle kunna vara en komponent, det kan vara liksom, okej, enhetstestning handlar om att testa den här. Och det här är jättebra, för den första enheten vi ska ha, det är vad är det vi ska testa i det här fallet. Aha. Så i det här fallet så, men vi vill testa vår temperaturmätargrunka. Vad kallar vi den här då? Liksom. Vi skulle ju kunna kalla den här nu då kontorsmätaren. Vi vill testa kontorsmätarenheten. Ja, men precis. Då har vi ju definierat och fått ett namn på den där. Kontorstestarmätarenheten. Ja, men absolut. Okej, och vad är det vi ska testa? Var kan också vara intressant. Vi kanske behöver testa utomhus. Liksom. Ja, precis. Ja. Okej, nästa steg är egentligen. Nu vet vi vad vi ska testa. Och nästa steg är, okej, men vad behöver vi göra för att kunna testa? Och det är ju då input, kallar jag det för. Så vi kallar den för input. Och inputen brukar ofta vara ett gäng med steg. Och den här applikationen, den behöver ju egentligen bara, nu ska vi säga, kan vi ha den andra vid. Den inputen jag gör, det finns ju inga knappar eller någonting sånt där som jag behöver trycka på den här. Nej. Utan den inputen jag behöver göra, det är ju egentligen att jag sätter i kabeln. Ja, precis. Och då startar jag den här applikationen upp. Och sen behöver jag vänta en liten stund medan applikationen liksom rullar igång. Så. Så jag tänker att vi skriver input, sätter i USB-kabel. Men precis. I en annan applikation kan ju inputen vara flera steg. Liksom. Okej, men om det är en webbapplikation så jag kanske navigerar då till, och sen har man skrivit precis den här URL:en. Tryck på logga in-knappen eller vad det nu är, för det kan vara många steg. Men alla de där stegen som man behöver göra för att sedan komma till nästa steg som är förväntat utdata. Så i detta fallet så är det ju nu att vi vill egentligen kunna ha, alltså egentligen är det inte någon input också här, borde vi inte behöva säga att vi ska starta något program på datorn eller hur ska man Jag tänker att programmet skulle kunna vara en förkunskap, och det är en jättebra fråga, för antingen så ser vi det som en input, då blir det så att säga Atom-konsolen en del av vårt system, eller så säger vi att det är någon form av prerequisite är det engelska ordet. Någonting som behöver hända innan vi gör vårt. Liksom, ett prerequisite. Ja. Men absolut, skriv här då att starta Atom då, så har vi det som steg två.
Och det ska man kalla input också. Ja, vilket, i det här fallet tycker jag det är en liten sån här grej. Det är inte riktigt samma sak som att starta en knapp. Men låt säga att de är en del av vår applikation. Det är så folk får reda på detta. Mm. Då behöver de ju starta Atom för att kunna göra precis. Det. Starta Atom. Precis, bra. Om den här konsolen, kommer den alltid finnas i Atom? Nej, det gör den ju inte. Det måste ju också ha den här PyMaker REPL. Mm, precis, men det blir ett bra prerequisite. Så ta då innan, vad behöver vi göra för att kunna testa? Så lägg en sån prerequisite där då. Vad ska vi kalla den för? Ja, precis. Och vi kan skriva prereq. Det går jättebra. Precis. Att de ska ha precis. Och sedan så kan vi ha själva inputen då. Och det blir då och sätta i USB-kabel. Eventuellt så kanske vi vill ändra på ordningen där så att vi startar Atom först. Och sen så sätter vi. Precis. Vi skulle ju kunna strukturera upp det här lite annorlunda här då. Vi gör så här. Och måste saker ske i viss ordning, då kanske man sätter nummer. Precis. Och i detta fallet då så är det ju lite så här. Jag är inte säker på att vi spelar någon roll vilken ordning. Men vi skulle ju kunna lägga dem i den ordningen då. Precis. Ja. Ju tydligare man är i sina instruktioner, desto mindre chans är det att testaren, den som kommer utföra det här, gör fel. Precis. Och nu när vi har prerequisites här nu, behöver vi ange liksom versionsnummer? Och... Jag kan ju tänka mig att det här inte fungerar på... En ny version av PyMaker som har en bugg i sig som gör att man inte ser detta. Eller man behöver utföra nya steg. Ja. Det kan absolut vara bra att så. Men när det gäller dokumentation som vi håller på med här just nu. Så tycker jag att man behöver vara effektiv i sin kommunikation. Anledningen till det är ju att, som ni hör, liksom, vi håller på att dividera om det här. Vi liksom skriver grejer. Det tar tid. Och är det för självklart det man skriver... eller det blir för detaljerat, och tar det mycket tid och det är mycket resurser för oss. Ja. Och jag ser mycket hellre att ni skriver många små, korta, enkla tester än liksom jättedetaljerade tester. Sen kan de här testerna behöva broderas ut, för att efter ett tag så lär vi oss att men den nya versionen av Atom stödjer inte den versionen av PyMaker. Vi måste gå till Visual Studio, eller vi behöver ha andra saker, så saker och ting kan förändras. Så det är inte dåligt med de där detaljerna, ibland behövs de. Men vi ska inte klottra ner saker med detaljer innan vi har ett behov av att ha de där detaljerna. Då gör vi bara saker för sakers skull. Och testning upplever många som tråkigt, just av anledningen att det är lite dokumentation som ska skrivas och sådär. Och det handlar ju ofta om att vi gör saker lite för krångligt och lite, tar lite för mycket. Så. Men jag tänker att istället för att gå dit, så tänker jag till nästa steg här då. Vad är förväntat utdata om vi har gjort de här sakerna? Och då kallar vi det då förväntat utdata. Ja, beteende kanske vi skulle kalla det för att vara ännu mer. För utdata, det är ju egentligen bara, konsolen ger en någon form av utdata. Det vill säga att applikationen kommunicerar till oss på något sätt. Men i en Internet of Things-applikation kan det ju vara ett beteende. Det kan vara en robot som kommer åkande till oss. Det kan vara liksom att människor kan ingå i ett system också. Det kan vara att någon administratör ringer upp mig och säger att jag har gjort fel. Det kan ju vara det som är resultatet av, liksom, om vi har ett system i en process med människor och grejer. Liksom. Okej, vad är beteendet vi vill ha då? Om då säger kunden så här, jag vill se temperaturen. Och den ska vara formaterad med, låt säga, inga decimaler. Utan jag vill bara ha liksom ett avrundad temperatur. Precis, och så ger vi ett exempel. Och jag tänker att du sätter dubbelfnuttar här för att vi gör det extra tydligt. Skriver exempel först och sen. Och så skriver vi temperatur... En i kontoret kanske? Ja, absolut. Och sedan så skriver vi... så skriver du 23 grader. Utmärkt. Jättebra. Okej. Nu tänker jag att vi utför testet. Nu har vi skrivit det. Mm. Och så utför vi testet. Okej.
Så då ska vi testa det här. Det blir jättebra då. Att de har Pymaker installerat. Ja, precis. Det vet vi. Och vi har startat att de eventuellt så... Alltså det kan ju finnas en situation där vi behöver starta om Atom. Jag tänker att vi behöver faktiskt inte göra det just nu. Men jag tycker nog vi kan göra. Vi testar och startar. Ah, okay. Ja, visst. Absolut. Men då gör vi så här. Och anledningen till att jag värjer mig mot det nu. Det är återigen det här, vi ska inte göra det krångligare än vad vi behöver det. Ja, just det. För då kommer vi börja tycka att det här är tråkigt. För när du har kört det här testet 100 gånger. Då börjar hjärnan ta liksom, hoppa över steg och sådär. Mm. Då skapar vi sätt att arbeta på där vi vill hoppa över steg. Mm. Ja, precis. Det känns dåligt på något sätt. Okej, men vi följer ditt råd här nu. Vi låter ätten varje gång. Och jag tänker att nu körs ju koden redan här. Mm. Så vi behöver inte koppla i USB-kabeln heller, för den är i. Ja. Eller hur? Det kan finnas tillfällen, om vi nu säger att vi måste starta om applikationen. Mm. Men då hade vi skrivit det som input, starta om applikationen. Mm. Eventuellt nu så hade vi kunnat vara ännu tydligare i vårt testfall och säga att är att de redan startat behövs det inte startas. Och är USB-kabeln ikopplad så behöver inte den. Mm. Men vad jag skulle vilja göra det är egentligen att du laddar över senaste versionen av koden till den här. Mm. För det kan ju vara så att jag har byggt en kod som ligger på den här, så att det skulle jag vilja att du gör. Ja, just det. Och då... Då var det den här. Du skickade den till mig nyss, ja. Ja. Och vi laddade väl upp den här till projektet här. Precis. Då såg det inte ut som att det var så mycket ändringar. Nej, precis. Det ska ju, vi har inte ändrat någonting. Men här nu kom temperaturen och så kom luxen och så kom light. Mm. Är det rätt? Det är inte alls rätt. Nej, precis. Det var inte så vi ville ha. Precis, då har testet misslyckats. Ja. Eventuellt. Så kan vi liksom samla på oss information här nu, metadata. Ja, men vi har alldeles för mycket data och sånt där. Men låt oss göra det i huvudet bara. Och så går vi tillbaka till vårt test här nu. Mm. Om det här nu hade varit så att det är någon annan som ska göra detta. Mm. Utföra detta testet. Då hade vi skrivit nästa nu punkt efter beteende är resultat. Då. Mm. Och då skriver vi kanske först, ja men testet misslyckas. Och misslyckas här, det är ju så att säga... fail säger vi på engelska. Mm. Och det är ju inte någonting som vi ska personligt ta på oss. Nej. Utan det är ju liksom, och det är en feedback tillbaka. Mm. Vi skulle kunna skriva till ytterligare saker, ja, men för mycket information och så vidare, men vi har redan skrivit den grejen. Ja. Så jag tänker så här, du är redo nu att förändra koden så att vi kan lyckas med det här testet. Precis, så nu misslyckades vi med testet. Mm. Jag tänkte börja med en fail här med en gång nu då. Ja, men ska vi se om vi kan... Det är faktiskt bra att börja med den här failen. Ja. Det faktiskt finns till och med en testmetodik som heter testdriven utveckling. Mm. Där vi skriver ett test och det test måste misslyckas, annars får vi ändra på testet. Mm. Annars finns det ingen anledning att ha det där testet. Ja, har vi en lyckad implementation, behöver vi inte testa. Nej. Så i det här fallet nu då vill jag ju, vi kan ju konstatera att testet misslyckades här nu, för att vi fick ju dessutom, vi har ju decimaler här och vi har dessutom då det är en massa annan information. Mm. Och sånt då. Så vi går väl tillbaka till den här och sen ska vi se om vi kan ändra detta så att vi får det som vi vill ha det. Precis. Och då kan vi ju titta här nu att om jag bara tittar, nu har jag läst på lite grann när jag har sett den här biblioteken innan då, men det ser ut som att den här SI då, den här sensorn, den ser jag härifrån att den läser ju faktiskt temperaturen. Mm-hmm. Och det andra vill vi inte ha, var det så? Nej, precis. Vi gör så här. Stryker den skiten. Och sen ska vi kolla så vi får rätt antal. Och sen så sparar jag den och nu gör jag ett litet minitest här och ser vad som händer. Mm. Och skickar upp den. Precis, och nu är vi i utvecklingsfas. Mm. Så att här ska ju du som programmerare känna dig så trygg som möjligt att göra de förändringar som är. Mm. Och en anledning till att du kan bara stryka den där koden, det är att den finns i Git. Mm. Så du behöver inte vara orolig att liksom förstöra någonting här. Och behöver vi nu säga att ja, men ljuset här nu som du strök, behöver vi ha tillbaka den koden? Okej, okay, då tar vi... Kanske kommenterar ute eller så lägger man över det på... Skulle man kunna tänka sig att här är ett ställe där man använder en branch i Git om man jobbar med ett projekt? Eller man... Det kan man absolut göra. Man kan brancha för att om vi arbetar flera stycken med, framförallt den, arbetar vi flera stycken så kanske några stycken kan arbeta vidare med den gamla branchen. Det gör inte så mycket för de håller på att jobba med ljussensorn eller någonting sånt där. Och sen så jobbar jag bara med temperaturen och för att vi inte ska störa varandra så kan vi vara i olika branches. För jag kanske fortfarande behöver göra commits och jag behöver pusha saker till min branch då.
och där kan jag vara ostörd. Och sen kan vi fundera på hur ska vi få ihop det här på slutet, och då mergear vi ihop våra branches. Nu ser jag ju på koden här nu som du har lämnat här nu, att det är ju, det ser ut att vara mycket som inte jag använder alls. Mm. Hur ska jag tänka nu då? Ska jag tänka på min kund och sen försöka få kunden nöjd, men jag egentligen vet att det ligger saker stryk i. Stryk saker som inte... Det borde jag göra, ja, där. Ja, absolut. Stryk saker som inte... Då kan vi se här att helpers här då, så ja, den har jag ingen nytta av alls. Jag behöver inte skriva dev till konsolen. Precis, så det är bara att rensa upp den. Då rensar vi den där, va? Ja, accelerometern behöver du inte heller använda. Nummer 13 kan du stryka. Precis. Jag kan ju stryka dem helt. Jag behöver inte dem. Det var bara temperaturen jag var intresserad av. Och då behöver jag inte importera de biblioteken heller ju. Nej, precis. Det är ju också en sån där grej. Och det som Fredrik gör nu, det kallar vi för refactoring. Mm. Det vill säga att vi har en implementation och vi förenklar den implementationen genom att ta bort gammalt skräp. Mm. Men vi förändrar egentligen inte så mycket av hur koden fungerar i detta fall. Helpers här, ja, använder jag inte nu alls. Precis. Time, den använder jag inte heller, men det är ju frågan om inte man borde... Kanske vi behöver det i framtiden. Ja, jag kan tycka så här, det finns liksom, om jag vet att nu i nästa stund ska jag sova här en liten stund och det är därför jag vill ha time. Då behåller jag ju den såklart. Det behöver inte liksom rensa bort saker bara för att. Men jag tänker att det är okej så med rensandet och sen så... Vi testar igen då. Jag är inte klar än. Nej, precis. Men vi kör om den här. Och vi behöver också skriva om själva utskriften. Ja, det var det jag tänkte. Då, precis. Precis. Men de här rensningarna fungerar absolut. Titta så bra. Ja. Och det betyder att regressionstestningen som vi gjorde nu, det vill säga vi har ett testfall, det misslyckades. Mm. Vi testade om, vi kör om koden igen, så kör vi testfallet igen. Och då nådde vi samma resultat, och det är ju liksom ett bevis på att okej, bara förändringen förstörde i alla fall inte någonting. Ska vi se här. Skulle jag vilja att omvandla den där till integers, tänker jag. Du tänker så? Mm. Men om det är 25,9 grader då? Ja, då kommer det bli 25 grader. Ja, absolut. Du kan få ju köra en avrundning om du känner för det. Då. Så vi kan lägga den i en variabel och så kan vi liksom, det kanske finns någon round funktion eller någonting i Python. I min Python också. Gör det? Jag tror att det fungerar på det här sättet. Och sen sätter vi så. Och sen ska vi bara se. Sen sätter jag en nolla där. Jag vill ha noll decimaler. Mm. Och nu ska vi se så allting blir rätt. Jag tänker att du behöver inte se så att allting blir rätt. Utan spara och så ladda upp koden och kör igen. För... en av styrkorna med testning är just det här att vi får feedback. 26,0 är spännande. Ja, just det. Det är ju spännande. Mm-hmm. Men då kan man integrera efter. Ja, precis. Då skulle man kunna tänka sig att härifrån så gör vi den till en integer då. Jo, det här handlar ju om att stringfunktionen här nu då, alltså den rundar av den till närmsta, även med... Ja, men då är det fortfarande ett flyttal. Ja. Okej. Okay. Så då gör vi så här. Sätter vi en int där. Mm. Och... så. Och det här blir spännande att se nu om det blir rätt som jag tänkt här nu då. Mm. Ja, men titta vad fint. Ja. Då kan man fundera på, uppfyller den testet nu? Inte riktigt. Säga, ut efter det du har skrivit så, ja precis. Det där, precis, vi hade några små grejer. Mm. Men jag tycker det här. Jag tycker det kan vara viktigt här nu att inte vara superbokstavstrogen med det som står i testfallet. Mm. Utan istället fundera, vad behöver kunden? Mm. Men nu kraschar det mitt program här nu. Ja, precis. Det där lilla ringen där är inte säkert att den... Nej. Precis. Ja, sådär. Och så kan det ju också vara pragmatiskt liksom. Mm. Okej, den här finns inte. Jag kan ta mig tiden och felsöka detta, men behövs det? Mm. Löser vi kundens problem? Uh-huh. Nej, men jag tror att jag har nog flyttat in någonting innanför som inte ska... Ja, men titta ut parenteserna, så har du två parenteser ute till höger. Just det. Mm. Nu, det här är vanligen. Där befinner jag mig nu och sen är det den integer och sen ska vi göra så. Där ska det vara en ny sträng. Precis. Så. Sen behöver vi avsluta hela. Så ja, precis. Mm. Där har det blivit för få. Titta. Kanske det fungerar ändå. Det borde göra det. Mm. Vi är helt tysta här nu.
Ja, men nu är det spännande. Titta, stämmer det nu då? Vi kollar vad vi skrev. Mm. Temperaturen i kontoret är 23 grader. Jag har faktiskt sett testare som skulle säga att det här misslyckas nu. För att i vårt exempel så har vi sagt 23 grader. Mm. När det börjar bli varmt här inne, 26 grader. Mm. Så frågan är, vad är det som är rätt nu i det här fallet? Tycker du att det är rätt att det står så nu? Jag tycker nog att det är rätt. För jag gissar att det faktiskt är ungefär 26 grader här inne. Kan du ta reda på det på något sätt? Om hur varmt det är? Ja. Jag har en annan termometer. Du får kanske följa mig med kameran här. Vi är så här. Så gör jag. Och sen så flyttar jag den dit. Och sen så ser vi där. Ja, okej. Ja. På termometern som sitter på Fredriks kontor. Då står det faktiskt så här. Aktuell temperatur 22,4. Men min kropp säger någonting annat. Ja. Och mina lökringar under armhålan säger någonting annat också. Jag tror det är mycket varmare faktiskt. Ja. Men jag misstänker att miljön som är här. Där den här är. Är nog... Det är ganska mycket varmare. Nu kanske jag ska se vad som händer. Nu blir den alldeles... Nu ja. Ja, men precis. Miljön där... nu ja, den fokus. Här, den här finns. Fokus. Är nog varmare eftersom vi har en... Men precis. Vi skulle definitivt kunna behöva kalibrera det här värdet. Ja. Med hjälp av en termometer som vi placerar precis bredvid. Ja, och faktum är ju också, det är ju en grej du nämner här också, det är ju att nu sitter ju den här temperaturmätaren sitter ju väldigt nära mikrokontrollen. Mm. Lägger jag handen över här så kan jag ju känna att det genererar ju någon sorts värme bara ifrån den. Men det ser vi ju faktiskt också att när jag la handen runt den här nu, då går ju temperaturen upp. Så nu är det 28 grader. Så jag kan konstatera att... Först kör vi det test som är här nu. Mm. Och nu misslyckas inte det längre. Så jag tänker att du får editera ditt testresultat. Just det. Behöver vi... Vilken var det nu då? Så. Ja. Så testet lyckas. Eller hur? Det är vårt nya testresultat vi har. Mm. Eventuellt ett gammalt testresultat. Mm. Den dokumentationen där... Skulle vi kunna ha sparat liksom i Git i någon tidigare version och sånt där. Så att vi kan ha liksom ett testresultat till en viss version av vårt system. Okay. Och sen så skapar vi en ny version av vårt system som har ett nytt testresultat. Ja, det är ju viktigt att du säger det här nu. För att vad förväntas nu i dokumentationen? För jag skulle ju kunna skriva till exempel här. Jag skulle ju kunna skriva test 1. Mm, och sen då... Version då, det är 1.0, ja, eller 0.01 kanske vi kallar den. Och jag tänker så här, för er som skriver projekten här nu. Ni ska ju såklart arbeta med era tester under tiden. Men det ska inte vara för dokumentationstungt. Nej. Ni ska liksom inte känna er hindrade av detta. Utan det här är ett hjälpmedel till att tänka bättre och arbeta med det. Och sedan, så därför så låter vi bara stå testet lyckas här. Mm. Men jag tänker vi ska ha en mer kompakt... formatering här, men jag vill först göra det lite jobbigt, så jag tänker så här, jag vill ha ett nytt testfall, där vi gör precis det som du fuskade här lite med och skapade ett testfall innan. Mm. Så kopiera det här, hela det här testfallet. Vi kopierar hela detta. Mm. Och så låt oss kalla det för test 2 då. Precis. Mm. Så. Och test 2 är ett ganska dåligt namn. Mm. För att det säger ingenting om vad vi testar. Så prova höjd temperatur eller någonting. Test. Ja, vi kan fortfarande ha kvar. Ja, precis. Vi kan fortfarande ha kvar tvåan. Men vi lägger till den här höjd temperatur eller värme upp eller någonting sådär. Mm. Värme upp. Eller temperaturen ändras vid uppvärmning. Så. Mm. Okej. Okay. Jag tänker så att prerequisite är ju samma, eller hur? Mm. Inputen är samma. Då skulle vi kunna säga så här att det här testet, om man har kört test 1 innan det här testet, så då kan vi ha test 1 som prerequisite. Just det, ja. Då kan vi skriva så här. Och då behöver vi inte ha inputen som är här. För då finns ju starta Atom och sätta i USB-kabel finns ju som input. Ska man skriva då test 1 lyckat då liksom? Ja. Eller bara testet. Ja, absolut. Misslyckas testet så finns det ju ingen anledning att gå vidare till test då. Men vänta, behåll själva input-grejen men ta bort starta Atom och sätt i USB-kabel. Så. Observera temperatur. Och då tänker jag så här, det här är ju första steget. För att vi ska kunna titta om temperaturen ändras när vi värmer upp den så måste du titta på temperaturen. Mm.
observera temperatur, placera eller värma upp enheten, det vill säga placera handen runt enheten. Och jag vet inte vad vi kallade enheten. Vi kallade den någonting spännande. Temperaturgrunkan, nej. Kontors... Och vi ju gått på att kolla här då. Ja, precis. Kontorsmätaren. Ja, det var såklart väldigt... Test 1. Ja, precis. Vad ska vi kalla det? Ja, men starta upp applikationen eller någonting sånt där. Ja, precis. Mät temperatur kanske det skulle heta. Ja, vilken precis. Ja. Mm. Och det är det här då, jag kopierar den här. Värm upp. Kontorsmätaren heter med handen. Och det är ju roligt med det här med att skapa namn. Det är viktigt med namnen, för de fungerar ju då. Och har vi många delar i det här systemet och vi har andra liksom prylar också till detta. Mm. Då blir det viktigt att kunna särskilja på saker och ting. Mm. Märker vi att vi inte kommer på vad kontorsmätarenheten heter mitt i natten när vi ska jobba med detta. Mm. Då kanske vi byter namn på den till mätgrej eller vad vi nu behöver ha för att ha en effektiv kommunikation. Okej, värma upp den med mätarenheten med handen. Och hur länge ska man hålla runt den då? 30 sekunder. Ja, precis. 20 sekunder. Det vet vi inte, eller det handlar ju om hur snabbt den reagerar, va? Ja. Så vi kanske får testa detta för att kunna få ett bra värde. Mm. Så låt oss komma ihåg det här. Vi ska ha ett visst antal sekunder. För jag bara, nu ska vi se, kan vi inte se den här? Så, om jag bara gör så här, nu har jag rört handen. Mm. Men temperaturen ändras inte. Det är alldeles för kort, eller hur? Ja. Vi säger 20 sekunder. Ja, absolut. Och sen beteende. Och här då behöver vi inte egentligen så. Nej, precis. Och nu kan vi ju förutsätta att den som tittar på det här nu faktiskt kan förstå temperaturen. De har gjort testfall 1, de vet hur temperaturen ska se. Observera förhöjd temperatur. Ja, precis. Och nu är det ju människor som ska läsa detta. Mm. Och människor är intelligenta, vi behöver inte liksom... Så det egentligen skulle man kunna bara säga att observera förhöjd temperatur. Ja, men det är tydligt nog då i detta fallet. Ja, jag tycker det. Så resultatet vet vi inte ännu. Nej. Även om du har utfört det en gång. Ja. Så nu, men vi nu gör vi, gör vi, utför vi testet. Nu går vi över till att från testskrivare till checker. Som vi drar upp här, nu kan vi se här. Då. Nu ser vi temperaturen i 26 kontoret. 26 grader, jag sätter handen runt. Räknar jag 20 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är 27 grader. Ja, 28. 28. Då är frågan här, om den bara hade gått till 27 grader, hade vi sett det som testet lyckas? Eller om jag är kall om händerna? Mm. Alltså det kan ju finnas vad man kallar i forskning för confounding factors. Alltså saker och ting som gör de här testerna att förvirras. Och vi vill ha 29 grader och jag tror att det har gått 20 sekunder nu. Ja, det har det. Var du som räknade. Ja, det har gått 20 sekunder. Är det 19? Sekunder. Ja, precis. Så... Men låt säga att testaren ska vara en intelligent individ i det här fallet, för vi gör manuella tester. Mm. Vi skulle kunna omvandla det här till ett automatiskt test genom att vi har en applikation, en testapplikation som har den här kopplad till sig. Mm. Och sen så har vi ett värmemotstånd bredvid den. Och så skriver vi kod som observerar temperaturen. Den läser den här strängen som kommer via konsolen. Mm. Och sen så slår den på en värmare precis bredvid den här. Och sen så läser vi konsolen igen efter 20 sekunder. Just det. Så det går ju att automatisera i Internet of Things-tester. Ja. Och arbetar vi på liksom med det här professionellt, då kanske vi behöver göra det här. Mm. Vi kanske behöver ha de här enkla testerna. För varje gång jag förändrar min kod nu, så borde jag nu utföra båda mina test 1 och test 2. Mm. Nu är ju test 1 och test 2 ganska lätt att göra. Mm. Men test 2 är ganska så mycket jobbigare att utföra än test 1, för just för att vi la till 20 sekunder. Mm. Så nu plötsligt då har vi ett test som är krångligt och som tar tid. Och det betyder att vi som utvecklare kommer inte vilja göra det där testet speciellt ofta.
Och vi kan ju också säga att vi var inne på det här med handen och ja, det är ju kallt ute nu om man kommer in här med kalla händer. Då kanske du dessutom inte får en förhöjd temperatur. Mm. Du kanske kan få på 20 sekunder, kanske du kyler ner enheten. Mm. Absolut. Nu nämnde jag nu här att intelligenta människor kan ju läsa detta och förstå det då. Men det utelämnar ju ändå liksom rent vetenskapligt i ganska stort fast det står värm upp den. Mm. Så att är du kallare så kyler du ner precis. Den och då gör du fel. men jag tänker här att vi behöver inte vara så obnoxious i hur vi skriver för att blir vi för noggranna i hur vi skriver, det blir bara krångligt och orkar inte testaren läsa våra instruktioner och börja göra fel. Men om vi tänker nu på testning och det har vi gjort här nu för att, och hur vi kopplar detta till projektet som kommer nu då. Då är de här testerna vi gjorde nu, det är ju en väldigt bra början, bara liksom börja. Ja, alltså egentligen samma testfall som vi gjorde här hade ju nästan varit ganska bra bara för att lära sig tänka på hur man ska testa. Precis. Och det vi märkte också när vi jobbade med det här det är att vi utgick från ett ganska generellt krav till väldigt specifika tester. Mm. Och så att kravet är generellt. Vi hade kunnat haft en annan applikation som utför det här kravet som når samma mål. Mm. Till exempel genom att visa det på en liten visa temperaturen på en liten display. Det skulle kunna vara en annan grej. Men den displayen hade behövt andra tester. Mm. Så till en viss implementation behövs det tester som är kopplade till precis den implementationen. Och det är egentligen vad vi har gjort här nu. Mm. Jag skulle vilja göra en sista grej här nu. Ja. Och det tänker jag så här. Nu kommer de här testerna jättefint efter varandra. Och vi behöver scrolla och hålla på. Ja. Men egentligen är ganska lite information som behövs till varje här. Så mitt förslag är att du skapar en tabell istället i Markdown. Och sen så har du, då har du prerequisite. Vi har testnamn och så har vi prerequisite, input, beteende och resultat i den tabellen. Just det. Lägg den efter. Det är okej att ha dem där kvar, tänker jag. Och då ska vi se som jag kommer ihåg. Det är or-tecken du har. Just det, så här gör vi. Mm. Så. Och så skriver vi namn, eller test kanske eller något. Och sen så har vi prerequisite. Och så har vi input. Och sen har vi förväntning eller beteende. Och sen resultat efter det då. Precis. Då skulle man kunna kalla det beteendet output eller förväntad output. Okej. Okay. Så första där då, nu kanske vi, ja precis, sådana där. Jag tror det är väl formateringen behöver vara så här för att det ska. Nu kommer det lite många år till. Nej! Jag tror det handlar mest om att man vill ha snygga titlar i tabellen faktiskt. Att man behöver de här grejerna. Det är ett or-tecken för mycket. Bra att du rättar mig här. Det som jag gjorde här nu för övrigt, det är ju att vi parprogrammerar. Det vill säga vi skriver dokumentation och kod tillsammans. Ja, och här kan vi se att det blir alldeles för mycket. Och styrkan är det att vi kan hitta saker innan vi behöver testa. Ja. Det kan även kallas code review. När man har en del av processen där vi tittar på applikationen. Kan vi se om det blir... Det är en tabell, det ser ut som att det blir en tabell där. Så det är alldeles utmärkt. Utmärkt, och så skriver vi då mättemperatur. Och här kanske vi nu, i det här kompakta formatet, så kanske vi vill förkorta saker och ting. Mm. För att det ska vara prerequisite, ja okej, okay, men... vad hade vi där då? PieMaker. PieMaker, ja precis. Ja, skriver vi bara PieMaker då. Och sen så har vi input då. Ja, det var ju och USB-kabel. Ja, precis. Atom och USB-kabel. Mm. Och så beteende. Och där kanske vi behöver klistra in den här strängen nu. För det här på beteendet behöver vi vara ganska noggranna. Och är det så att man man ska mata in siffror eller dylikt i detta. Om vi nu har en inloggningsruta så behöver jag vara väldigt noga med vad det är jag matar in här. Mm. Så det är specifik input. Låt säga att en inloggningsruta, en webbapplikation vi testar, så är det ett användarnamn och ett lösenord det är. Mm. Och förväntar vi oss att vi ska bli inloggade, då är det ju väldigt viktigt att vi har angett som input ett användarnamn och ett lösenord som faktiskt loggar in oss också. Annars kan vi bli
eller inte bli insläppta, men inte på grund av att det är fel i koden. Ja. Precis. Men precis, nu tänker man att, att man ska vara smart nog och förstå att det kan vara en annan temperatur än 23. Där precis. Ja, och sen resultat då, i detta fallet lyckat skriva. Ja, men utmärkt. Precis. Det här kompakta formatet är ju bra utifrån synvinkeln att vi kan... Här kan vi ju se hur... Man behöver inte bläddra så himla mycket som testare heller när vi går igenom det där. Ja. Och där kan vi se hur den blev formaterad nu då. Ja, precis. Och det kanske är så att man behöver lägga till mer information eller dra bort lite mer information. Men det är ju ni som också är testare. Och det finns en komponent som vi saknar som jag skulle vilja att man har med här. Men jag tänker att du får skriva den här grejen. Temperatur ändras. Och där har vi ju då prereq. Ja, precis. Mät temperatur. Så. Mm. Och beteende i detta. Vi ska se. Prereq input var ju då temp och värm upp. Ja, precis. Jag tänker värma upp. Strunta i det där. Värma upp 20 sekunder. Precis. Och sen förhöjd temperatur. Och lyckat. Utmärkt. Yes, vi kan bara titta hur det ser ut en gång till. Ja, men titta så snyggt. Mm. Och här utifrån den här snabba formatet nu kanske man till och med väljer att plocka bort den där texten ovanför. Mm. För att det blir för mycket redundans. Och vi vill inte ha samma information på två olika ställen. Nej. Det kanske är så. Ja, jag tycker det. Ja. Mm. Så. Det som saknas nu, och den sista lilla pusselbiten jag skulle vilja få in här nu, det är i det här systemet och i den här applikationen så har vi bara ett enda krav. Mm. Om vi får ett krav till här nu, låt säga med ljusstyrkan, då vet vi inte vilka tester som hör till ett visst krav. Nu kan vi ganska så lätt utifrån namnen förstå det ändå, det är så få både krav och tester så att vi skulle kunna utröna det. Men det kan vara väldigt bra om vi knyter ett krav till ett test till ett visst krav. Just det. Så att om ett krav förändras eller ett krav tillkommer eller försvinner så kan vi lätt se ifall kravet är täckt av tester eller inte. Och försvinner ett krav så ska vi ta bort alla tester. Behöver vi inte utföra det. Så är vi inte intresserade av temperaturmätning längre så ska vi inte testa det heller. Exakt. Men då i detta fallet, då, det vill komma till här nu, då, det är att vi, det här kravet nu, det enda kravet. Bara för att det ska bli lite mer åskådliggjort. Vi lägger till ett krav. Vi behöver inte gå igenom testningen på det här. Men vi säger då att nu går vi tillbaka till det här. Att vi som kontorsarbete vi kan ha oss temperatur på kontoret. Jag vill också som kontorsarbetare... Vill jag kunna avläsa... Ja, men låt säga... ljusstyrkan, tänker jag. Mm. Men jag tänker att avläsa... Här är inte du intresserad av hur många lux det är. Nej. För det är ganska abstrakt. Så jag tänker om det är tänt på kontoret eller inte. Ja, just det. Ja, någonting sånt. Utmärkt. Så låt oss kalla det första kravet för K1. Det vill säga skapar en kod här till det. Just det. Och det andra för K2. Det kan vara liksom, jag brukar kalla det om det är use cases då, eller användningsfall, så kan vi liksom ha UC1 och UC2 och sånt där. Men i det här fallet så skriver vi på svenska och då får jag hitta på. Alla mina koder är ju en, vad man kallar för en mental mappning. Det vill säga jag hittar på ett ord, precis som vi gjorde med den här, vad vi nu kallade enheten nu igen. Mm. Vi hittar på ett ord och kontors. Så lägger vi en betydelse i det där ordet. Och precis så gör jag ju när jag skriver en förkortning också. Kontorsmätaren. Ja, kontorsmätarenheten. För att göra det lätt. Men då tänker jag så här, det här kravet K1 nu som jag har testat. Då skulle vi lägga till det i den här då. Så, och jag tänker så här, i namnet innan där så skriver vi K1.1. Så. Och så skriver vi K1.2. Precis. Tänk vad intelligent jag är. Och så lägger vi låtsas att vi har ett testfall till här nu då.
Jag är lite lat här, kopierar nu då. Och det, får heta, det hör ju då till krav 2. Jag tänker att vi skriver här nu. Ja, men det är tänt. Kallar vi det testfallet. Mm. Och det första vi ska göra det är egentligen K1.1. Det vill säga vi ska koppla in prylen och det, eller hur? Mm. Att vi ska ju fortfarande ha igång att om allt det där grejen. Mm. Eller hur? Man skulle ju kunna säga att mät temperaturcaset, men det kanske är dumt att utgå från den då. Och jag vill använda koden nu istället för att det ska bli kompakt. Just det. För det är lite poängen med den där, att vi ska kunna, den fungerar bara som en koppling till ett visst krav, men också som ett kortnamn. Ja. Och i det här fallet så finns kortnamnet i samma tabell där vi faktiskt kan titta upp vad K1.1 är för någonting. Just det. Har vi namnet på ett annat ställe i vår dokumentation och vi skriver K1.1 så är det ingen som har en aning om vad K1.1 betyder. Mm. För att så detaljerade, eller vi kan inte hålla så mycket. Och då i det fallet så byter jag ut även K1.1 här också. Utmärkt, då. Ja. Precis. Och sen så skriver vi då inputen här. Ja, men tänd lampa. Precis. Ja. Tänd lampan i kontoret. Och här ska det nu stå lampa tänd. Jag skriver så här. Mm. Och just nu så är detta misslyckat för vi har inte gjort någon implementation. Mm. Fail. Ja. Eller, ja, nu använder vi svenska innan här då. Mm. Så. Att det är dumt att börja med lyckas ej där då. Fail är bra där. Ja. Egentligen skulle vi kunna använda. Ja, det går väl jättebra. Nu har vi ju kört den här på svenska. Mm. Och vi tänker ju att ni gör den på engelska. Det var ju en väldigt dålig pedagogisk ingång. Mm. Ja, jag tycker det här är jättebra. Ja. vi pratar svenska. Och så. Jag vill bara visa upp några andra grejer. Och vi bara pratar om, vi har liksom andra typer av sensorer. Jag tänker vi behöver inte ens koppla in dessa, utan nu har vi en timmes inspelning. Här har vi någon form av avståndssensor som är kopplad. Och David har varit snäll att göra den. Och jag vet inte riktigt vad som händer här med en kabel. Och precis, där är en LiDAR. Ja, precis. Mm. Och den behöver vi ju skriva testfall också för. Mm. Och då hade man ju kunnat skriva sådana saker som att då, ja, men om det är krav då 3 till exempel. Mm. Och den, om vi sätter ett föremål 20 cm bort från den, det blir ju i inputen till dessa, till denna, och sen ska vi avläsa 30 cm eller 20 cm. Kanske dumt att avläsa 30 cm om det är 20 cm. Ja, precis. Och sen kanske vi behöver, för att veta att den här fungerar på längre avstånd, så kanske vi har ytterligare ett testfall där vi har 100 cm. Mm. Men att det här är 2 olika separata testfall. Mm. Någon annan sån här liten pryl med någon, ja, men det kanske en temperatursensor. Det är en temperatursensor. Ja, precis. Ja. Jag tänker att det kanske räcker så här. Ja, men vad ska vi sammanfatta det här med? Det är ju det vi vill förmedla på den här, det är ju metodiken egentligen. Mm. Alltså hur ni ska tänka när ni sätter upp de här testerna. Och det som vi visade här nu är ju ett bra sätt att börja nästan oavsett med vad. Alltså vi jobbar från kraven. Ja. Vi gör och låter kraven vara ganska generella. Mm. Och sedan så skapar vi väldigt specifika tester. Och de här testerna kommer driva er utveckling. Mm. Och ni kommer liksom mer och mer av de här testerna passerar. Och vi behöver egentligen inte liksom skapa alla testerna från början, utan vi kan skapa ett test, få det att funka, och så skapar vi nästa test, få det att funka tillsammans med det tidigare testet. Mm. Och det gör ju då att man får ner den här mental load. Alltså, jag behöver inte tänka på hela min applikation på en gång och det blir jättekomplext, utan jag bryter ner den i små delar och så. Men vad blir det, om vi nu tänker och vi kopplar det här till projektet som vi har framför oss nu. Vi har 4 personer som jobbar i ett projekt tillsammans. Och om vi bara åskådliggör detta, vi tar våran fågelholk här. Mm. Och då skulle man kunna tänka sig att fågelholken här, då har vi ett krav där vi vill mäta om fågeln. Jag vill säga så här, i detta fallet nu då så är det en fågelskådarperson. Alltså vi har våran person som säger att jag vill veta hur många gånger den här fågeln åker in utifrån fågelholken till exempel. Ja, precis. Det skulle kunna vara ett krav. Ja, men precis.
Då får vi ju skriva ett testfall som är för det. Mm. Och i fallet med fågelskådarpersonen så vill ju inte den öppna en konsol, utan den vill ju få den här informationen i Grafana. Mm. En siffra i Grafana. Men i kravet skulle man kunna vara mer specifik och det skulle kunna vara mindre specifik. Mm. I kravet skulle jag nog skriva någonting då. Som fågelskådare vill jag avläsa antalet fågelpassager. I stort sett där. Mm. Kanske från kontoret. För att så då få med den här att fågelskådaren inte är hos holken. Ja, precis. För annars hade ju fågelskådaren... Eller på avstånd liksom. Ja, precis. Ja, just få med den biten. Så att man, men det handlar egentligen om tydlighet. Så är det självklart att vi ska avläsa det, så behöver vi kanske inte skriva ner det. Aj. Men sen vad som är självklart för mig är inte självklart för dig. Aj. Och kommunikation är ju bland det svåraste vi gör. Och det, ibland är det bättre att säga lite för mycket, som jag har en tendens att göra, än att hålla käften. Ja. Så. Och det var första delen. Så precis, och egentligen generellt... det handlar om att man går in i det här projektet nu då, så att kraven då, det är bra om de är generella och utgår ifrån behovsägarens perspektiv egentligen. Så att de orden som fågelskådaren använder är bra om egentligen de orden på sämre... Om man använder fågelpassager istället för något annat ord. Ja, men precis. Då är det kanske bra att det liksom ramlar in där i kravet. Absolut. Sen kan ju fågelskådaren säga då att ja, men de här, jag vet inte riktigt hur snabbt det var, men 0,1 sekund eller någonting sånt där passerar fågeln där. Det går rätt snabbt liksom. Mm. Och den biten är ju väldigt specifik. Alltså att vi måste kunna mäta så snabba saker. Mm. Men då kommer det ju utifrån testfallen lite grann. Ja, jag tänker att det är fortfarande i kravvärlden då. Ja. Det vill säga att, och det blir ju ett icke-funktionellt krav. Mm. Ja, det kanske skulle kunna vara ett funktionellt krav. Nej, jag vet faktiskt inte. Ni får fråga Tobias om de grejerna, vad exakta de här avgränsningarna är mellan funktionella och icke-funktionella krav. Men så kraven kan ju fortfarande vara detaljerade, men de bestämmer inte implementationen detaljerat. Mm. Det vill säga, vi säger inte Grafana i kravet. Nej. Utan det är en implementationsbeslut att använda Grafana. Mm. För Grafana är ju bara ett sätt att visualisera. Ja, ja, visst. Liksom. Vi skulle kunna använda... Ja, det är ju en data cake. Eller det kanske till och med går att använda PyBytes för en sån här grej. Men då är det ju frågan hur enkelt det blir för kunden då. Precis. Och där har vi icke-funktionella krav. Ja. Den här enkelheten och användarvänligheten. Så. Mm. Och sen så skriver vi ett testfall till detta. Mm. Och testfallet då kanske innebär då, men då har vi någon form av setup av holken och vi har en setup av molnapplikationen och vi har en setup av Grafana. Alla de där grejerna måste vara igång, det är våra prerequisites. Mm. Och sen så har vi då vår input. Och inputen i det här fallet, vi kan ju inte liksom sitta och vänta på att en fågel ska flyga in eller ut, utan då behöver vi kunna simulera det. Mm. Så då får vi ha en holk i labbet till exempel. Mm. Och så får vi ha en låtsasfågel som snabbt kan flyga in och flyga förbi den här sensorn. Så då skapar vi en testmiljö där vi kan återskapa det, liksom, det beteendet som vi behöver. Så då i vår prerequisite setup måste vi, men det är ju testmiljön som ska komma igång. Mm. Och sen så har vi vår låtsasfågel som någon ska swisha förbi den här sensorn. Och det är också en del av input. Och så får vi kanske observera i Grafana, observerar vi då hur många fåglar har passerat innan. Och så swishar vi och så tittar vi hur många fåglar har observerat efter och det ska vara en mer. Mm. Ja, precis. Och då har du beskrivit hela den här processen nu. Ja, precis. Och då är det ju den här tabellformen nu då. Ja, jag tänker att den kan vara bra. Ja. I alla fall för de sakerna som ni kan få ner i kompakthet. Mm. Och det jag vill se i er testdokumentation, det är egentligen att varje krav ni har är kopplat till minst ett test. Mm. Men till och med det enklaste kravet som vi hade här med mäta temperatur kanske behöver ha två olika tester. Så. Mm. Men ja, precis. Nej, men då har vi fått en ingång i den här praktiska biten med testning. Tänker det. Ja. Och vi har fått ganska tydligt också förhoppningsvis hur det här är. Och hur man skriver sin dokumentation också. Mm. Men jag tänker också att det är bra om... För ni kommer ju ha massa olika spännande sensorer. Mm. Att det är bra om vi konverserar om hur borde man testa den här grejen. Mm. Kan man överhuvudtaget... Alltså vissa saker kanske är väldigt svårt att testa utanför sin riktiga miljö. Jag har ingen aning liksom.
mäta snödjup utan snö till exempel. Mm. Kan vi göra det? Faktum är att vi hade precis ett sånt här testfall på ett examensarbete förra året. Då. Mm. Och då var det ett litet problem att det var ingen snö just då. Nej. Ja, och då var det lite glasull och sånt. Tydligen visade sig kunna simulera snö ganska bra. Och har man bara provat med glasull, då är det ju faktiskt inte säkert att det funkar med riktig snö sen. Nej. För det är inte alltid så att testmiljö och den riktiga miljön. Så det här finns ytterligare en lärdom då. Och den är att vi vill att testmiljön ska vara så lik den riktiga miljön som möjligt. Men det ska fortfarande vara praktiskt. Det ska vara lätt. Just det. Ju enklare det är att testa, ju kortare tid testerna tar, desto oftare kan du testa, desto lättare blir det att jobba med testerna. Men då är det ju det att beskriver man sin testmiljö på ett väldigt liksom detaljerat sätt, så är det ju också enkelt då, alltså då vet man ju åtminstone hur man gjorde när man testade. Det handlar det handlar ju egentligen om att vara transparent i processen på något sätt. Så tänker jag, i just den här kursen behöver vi inte vara så övertydliga så att någon annan utanför projektet kan genomföra hela testningen. Ja. Men det ska vara tillräckligt mycket för att någon ändå ska förstå budskapet i varje testfall. Mm. Alltså jag kan veta vad det är som är implementerat och vad det är som fungerar. Mm. För annars blir det inte då blir det inte tydlig kommunikation. Mm. Så tänk att någon annan ändå ska kunna titta på den här tabellen och kunna förstå vad det är som funkar och som inte funkar. Mm. Coolt. Tack så mycket. Tack Fredrik för det här. Ja, du är stort tack Daniel. Så. Vi tar det härifrån. Testa.